Tjuvjakt och djurplågeri, det är vardag för samerna. I kvällens Kalla fakta så får vi ta del av minst sagt häpnadsväckande bilder och berättelser om samehatet. Vi ska börja med att titta på en sekvens ur programmet som sänds i sin helhet klockan 21 ikväll här i TV4. I mitten av mars passerar två flickor ett område strax utanför Gällivare i Norrbotten. På håll kan de se något som formar en halvcirkel i snön. Och när de kommer närmare möts de av en makaber syn. Delar av renkroppar har lagts ut på ett sätt som ser rituellt ut. Renarna har avbrutna ben och avhuggna huvuden. Två månader senare kommer vi till en avlägsen by som verkar helt öde. Ingen öppnar när vi knackar på och ingen syns till. Fan, det måste vara folk någonstans, tycker man. Men det är ändå här förklaringen till en 30 år lång konflikt kan finnas. Ja, vi säger varmt välkomna till Nicke Nordmark som är programledare i Kalla fakta och också till artisten Maxida Märak och aktivisten får man väl också säga. Vi börjar med dig, Nicke. Vad var det vi såg i klippet? Det här är början på vårt reportage som sänds ikväll och det är inledningen på våran så att säga jakt efter sanningen bakom de här renstölderna som ägde rum. Det här är bara ett fall av renstölder då, som vi försöker på något sätt gå till botten med. Men det är ju ganska vanligt förekommande. Vi pratade med alla Sveriges samebyar och hälften av dem upplever problem med det som kallas för renstölder. Mm. Då ska man säga att renstölder känns som ett väldigt så där förringande ord. Det juridiskt heter det renstölder. Men egentligen handlar det ju om brutal tjuvjakt. Det kan ju handla om att man kör över dem med skotrar. Och, ja. Varför? Ja, men det kan ju finnas många orsaker. Men en är såklart att man vill komma åt köttet, precis som vilken annan tjuvjakt som helst. Det är ett dyrt och exklusivt kött som förmodligen säljs någonstans. Men det har inte vi liksom gått vidare med. Men sen är det också... renen vistas ju runt omkring i skogen och är ganska lätt att hitta. Och alla renar tillhör ju renägare. Så det är också en väldigt så här... Man respekterar inte andra människors egendomar som det handlar om i det här fallet. Det är ju djur som tillhör renägare och det finns en väldigt sån... att man inte respekterar det överhuvudtaget. Hur skulle du säga att det här som vi pratar om nu, ren tjuvjakt och så vidare, hänger ihop med det som vi kallar för samehatet? Ja, men vi tänker lite grann så här att när polisen i princip aldrig får tag i dem som gör det här, då kan de här fördomarna och ryktena och hatet fortsätta att spridas. För att ofta så handlar det om att många människor uppe i norra Sverige tror så här att nej, men det är samerna själva som har slagit ihjäl dem där för att få ut bidragspengar. Det framgår också i reportaget. Och då tror vi så här att ja, men då kan de här fördomarna och myterna leva kvar. Och hatet liksom fortsätter att finnas som har funnits sedan urminnes tider. Liksom. Nyheterna visar en del Kalla fakta också där en polis medverkar. Där man känner när man tittar på det att de struntar i det här. De vill inte utreda. Varför känns det så? Ja, men det är också så här att det är jättestora områden. Gällivare kommun är stort som, jag vet inte, Östergötland och Småland tillsammans eller någonting till ytan. Det kanske finns en polispatrull på plats per skift eller någonting. Har de då ett larm någon annanstans så åker de inte direkt ut på de här renstölderna eller tjuvjakten på ren. Vilket gör att spåren försvinner och det blir jättesvårt att utreda och då prioriterar de ner det. Och det är väl en förklaring. Och sen om det finns underliggande faktorer, det kan inte jag liksom säga säkert. Nej, men jag skickar den passningen vidare till dig, Maxida, det här med underliggande faktorer. Vad känner du från ditt håll inför polis? Inför polisen? Ja. Jag vill gärna tillhöra de som inte dömer ut alla poliser. Men så vet jag också hur det ser ut uppe i Norrbotten, att det finns en svager politik. Och det är väl inte bara Norrbotten utan i glesbygden liksom. Hur man helt enkelt, även poliserna är privatpersoner som jag tror många gånger känner att de själva kan bli drabbade utav de kan bli drabbade av socialt självmord om de går emot vissa personer helt enkelt. Men vi har ju inte polisen på vår sida, det har vi inte. Men det här samehatet, jag återkommer till det hela tiden, finns det skulle du säga? Definitivt finns det. Hur ser det ut?
Det kan ju ta många former. En form av samhat är ju just den som du ser människa mot människa. Liksom när du kan möta någon, att det finns verkligen ett delade läger. Mer än vad det, alltså i Norrbotten, det är där jag ser det. Inte kanske här i Stockholm, för här finns det så mycket, många blandade kulturer. Men i Norrbotten så finns det ett slags krig som har bildats på grund av en politik som har förts gentemot samer. Att vi nu är någon slags sagofolk som när vi börjar hävda oss för att vi ska ha samma rättigheter som andra svenska medborgare, så börjar folk ifrågasätta vad det är för människor som hävdar att de har speciella rättigheter. För att det är medvetet så att de har försökt tränga undan oss som folkgrupp och utrota oss som folkgrupp. Vad har du själv upplevt genom åren? Allt möjligt, från att jag har fått stryk i Gällivare för att jag var same, fått stryk i Kiruna för att jag var same, hamnat i bråk i Jokkmokk var jag kommer ifrån, verkligen bråk för att jag var same, och mött på väldigt mycket politiska åsikter, liksom rent politiskt hat, för att vi helt enkelt, speciellt den renskötande kulturen, tar upp mark som Sverige hade kunnat exploatera och tjäna snabba pengar på. Hur har det påverkat dig? Jag har blivit en ganska hård aktivist idag som gör politiska manifestationer och som strider hela tiden. Det påverkar mig mycket. Men varför, och nu kanske jag bara talar för mig själv, men varför har man inte talats mer om det här? Alltså, att det har funnits fördomar mot samer, det trodde jag hörde dåtiden till. Men en sak är ju verkligen att vi har medierna är koncentrerade till storstäderna i Sverige, och lokalt så tas ju det här upp i lokala och regionala medier, så tas ju såna här saker upp då och då ändå. Mm. Men det finns väldigt lite utrymme för att berätta de här historierna i riksmedia idag. Jag är oerhört glad över att vi på Kalla fakta gör det ändå och lyfter det här på en nationell nivå och pratar om det helt enkelt. Ja, för du pratar om att du har blivit misshandlad på grund av ditt ursprung. Definitivt, och jag är verkligen inte den enda. Men jag ska säga det, varför... det finns många som försöker hela tiden lyfta fram det som sker, den här rasismen gentemot samer. Men det blir alltid stoppat innan det kommer ut i media. Det är på TV4 också, på SVT så gick det en film för några år sedan där någon djurrättsorganisation hade klippt ihop en massa klipp på hur renskötsel gick till, som har fått det att se ut som en misshandelsfilm, alltså som att vi var djurplågare och plågade djuren. Och den visades på alla kanaler, det var värsta YouTube-grejen, och så fort jag gick in och kommenterade det och försökte förklara vad det är de ser på filmen, så togs det bort. Det lyftes inte upp. Och det är minnesfilmer utav rovdjur som har försvunnit. Liksom. Det är minnesfilmer utav dem, men du kan stoppa in samerna i fängelse för att de försöker skydda sina boskap. Vad vill du att kvällens inslag ska ge? Nej, men jag hoppas att det blir en ordentlig debatt och diskussion kring just det hat som finns mot samer i framförallt norra Sverige. I reportaget så säger en renägare också att det måste till en attitydförändring. På det sättet kan man också påverka kanske polisen, att de känner sig tvingade att använda de resurser de har för att faktiskt utreda de här brotten också. Det går lite hand i hand där med att få fast de skyldiga och att jobba med attityderna faktiskt. Mm. Nicke, tillbaka klockan 21 med Kalla faktas reportage. Maxida, är du tillbaka vid 9:15 i nyhetsmorgon, och då ska du få sjunga. Tack för att ni kom hit just nu. Tack så mycket.